Jag kommer från Vinnova och ser mig själv lite som kund i det här sammanhanget. Jag ser möjligheten att, att lyssna in det som sägs och, och ta den här diskussionen som finns här vidare i ett nästa steg. Så vi välkomnar det här initiativet. Och det är nämligen så att Vinnova har ett regeringsuppdrag kring att samla ett forum för framtidens internet. Um, och det baseras i huvudsak egentligen på att uh, vi har ett antal ramprogram internationellt och där händer det mycket spännande saker. Det finns mycket pengar där. Det är i de sammanhangen som den här digitala ögat egentligen kommer att utvecklas framöver förmodligen. Men hur, vilken roll kan Sverige ha där och hur kraftsamlar vi Sverige på ett bra sätt? I eh, det skedet vi är just nu, det är framför allt att försöka mobilisera de svenska aktörerna. Och då är det egentligen inte internetaktörerna som vi behöver mobilisera, utan vi behöver mobilisera den typen av aktörer som behöver använda sig av internet, där internet är en kritisk del av deras fortsatta verksamhet. Så Det är, det är scopet för oss där. Um, annars jobbar vi inom de, de, EU så jobbar med mycket utmaningsdrivet. Man försöker nu ändra sina processer till att titta utifrån ett samhällsperspektiv. Och vad behövs utifrån samhällsutmaningar? Och det gör också Vinnova. Så vi har samma läxa, om man säger, att göra på den svenska marknaden. Eh, Vinova har också tittar på de här samhällsutmaningarna. Det finns fyra olika. och En av de här samhällsutmaningarna är informationssamhället 3.0, som är eh, en väldigt viktig drivkraft egentligen för, för innovation i Sverige. Eh, i uppdraget så handlar det också om att knyta an till den nationella strategin som finns nu från regeringens sida. Och, och om man granskar den och tittar vad egentligen sägs om internet i den digitala agendan för Sverige så finns det några saker som är direkt knutna till, eh, till internet. och Det handlar framförallt om förvaltningen av internet. Det handlar om informationssäkerhet och robusthet och också rättigheter. De här frågorna ska jag säga, är väl inte i huvudsak de som är, eh, ligger på Vinnovas bord. Det är Post och telestyrelsen, eh, eh, Myndigheten för samhälls och krisberedskap, MSB och, och så vidare. Och de här rättighetsfrågorna är mer av legal karaktär. Vi, vår, vi fokuserar mer egentligen på de samhällsförtjänster som skapas på grund av internet, och de möjligheter som skapas där. och Det är ju lite i den diskussionen som vi har varit här också idag. Eh, och de diskussioner som vi har haft tidigare de har resulterat i ett antal viktiga områden som vi tycker verkar väldigt spännande och intressanta. Eh, jag tänker inte gå egentligen igen in i de detalj, utan det här var en del av resultat från workshoparbete som vi hade förra året. Och som ger lite indikationer kring vart internet är på väg och vad som händer. kan man väl säga. Um, för det, någonstans så är det så att det här framtidens internet, ur vårt perspektiv, är ju en drivkraft i stor utsträckning för, för innovation och tillväxt. Och vi hörde Anna berätta om den mobila situationen och vad som händer här och hur det utvecklas och vilka skalor det tar. Vi hade en studie för förra året, eller för förra året som, som tittade på internetekonomin och där internetekonomin står för för två, drygt 200 miljarder. Eh, och Det är ju liksom storleksordningar utav stora sektorer i Sverige. Vi ser att eh, kommissionens rapporter och studier visar på att ungefär en 80 procent utav tillväxten som genereras i Sverige de senaste decennierna kan man relatera till, eh, till IT-relaterade saker. Så att Här finns det, ju liksom, här finns det ju en väldigt viktig potential att, att ta hand om utifrån ett innovationsperspektiv. Då. Jag tänkte liksom fånga upp några såna här saker som, vi, som, som urifrån, utifrån ett innovationsperspektiv är intressant att ta vidare och ta tag i, som, som Janne pratade om också. Vad måste vi ta tag i? Alltså vi måste ju ta tag i affären och konsumtionen som sker på nätet, de nya affärsmöjligheterna som skapas. Eh, här försöker vi skapa en internationell marknad inom EU. Men EU är ju en väldigt begränsad del. Är det inte är det lite konstigt tänkt någonstans? Eh, det finns redan möjlighet till marknad över gränserna över hela världen genom försäljning av appar. Och samtidigt så finns det problematik med momsbeskattning. Eh, var drar man den, de gränserna här? Det här är liksom avgörande saker som vi kommer se mer av i framtiden och som vi måste hantera på ett eller annat sätt. Det här är också någonting som, som är väldigt intressant med, med utvecklingen, det som sker för nöjes skull. Det här driver mycket av innovationen idag. Det här är självklart för de flesta, tror jag, att det är på det sättet. Men det är inte lika självklart för de som sitter i min position. Man, där ser man, ser man mer, man, man, bara den här diskussionen om samhällsproblem, då fokuserar man i större utsträckning på problemen än på de möjligheterna som finns. Och det här är någonting som vi ser mer utav eh, och kommer, kommer få hantera i allt större utsträckning i framtiden. Det diskuteras mycket Internet of things. Det här tycker jag är en intressant iakttagelse i sammanhanget. Internet of things med 50 miljarder uppkopplade eh, saker. Eh, i, eh, det kommer, man, man brukar också prata om Internet of people. Där, där internet egentligen... Innehållet på internet skapas av alla de människorna som också samtidigt är konsumenter av det de producerar. Men Samtidigt så kommer vi se en allstor utsträckning av saker på internet som är i rörelse. Vi ser kossor på bete, vi ser barn som är uppkopplade, ursprungsmärkning och trafik som för runt, och runt. Och det här är ju liksom en intressant källa för, för nyskapande innovation. Egentligen det som jag tycker vi har pratat väldigt mycket om idag, är hur internet förändrar spelplanen. Det här är en, ja det är det lite halvtaskig bild, men det här är en, en, ett diagram över utfallet på Melodifestivalen som var här, men det var Gavagai, som gjorde den, en, ett litet IT-bolag, som gjorde den. och De la ut det här då timmarna innan, eller de följde det här innan. Och De kunde då innan röstningen hade skett visa på resultaten, och resultaten var slående lika, genom att följa de strömmarna, som, som, som finns över internet och sociala medier. Och det är liksom... Det förändrar förutsättningen för den som känner till det här, den vet ju utfallet och den kan förändra... Eh, ja, den, den har ju en fördel på något sätt. Och, på samma, så att, och Det här visar också... Det finns ju många uh, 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 andra typer. Det här kommer komma i allt större utsträckning, att vi nyttjar den här informationsmängden som finns på ett smart sätt, överlagrad information i den stund där vi är och då just då. Den som kan utnyttja den här tekniken och den här möjligheten, den kommer ju vara en vinnare. Det här visar också på, på Vinnovas roll i sammanhanget. Det här är den typen av aktiviteter som vi bland annat fokuserar på. Vi fokuserar, det här var liksom, seminariet handlade om, om hot och, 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 och möjligheter och vi ser ju ganska mycket möjligheter. Vi grottar inte ner oss i den utsträckningen i, i problematiken. Eh. Eh, vi får finansiera till exempel Recorded Future, som är en liknande sak som, som, eh, som i, i, i fel händer skulle kunna användas av kriminella till att veta hur man smart på ett bra sätt kan begå ett brott när det är bästa tillfället att göra det. Recorded Future tar information ifrån vad, vad, jag, vad jag har sagt att jag ska göra och lägger in det i framtiden och kan också utnyttja erfarenheter från historik till att göra ganska träffsäkra uppskattningar om vad som kommer att hända i framtiden. Så, um, med det här så kommer ju, kom ju frågan att ja, vi vet ju, det här påverkar spelplanen, men, men, men hur anpassar vi reglerna till det här? Eller spelreglerna. Um, ja... Det är ett myndighetsperspektiv, ett innovationsperspektiv på, på framtidens internet.